Tack för att jag fick komma hit. Vad hette din mamma? Karin Ingmo Maria Sofia. Född Salström. Och hon var född någonstans utanför Skara. Härlunda. Och vad var hennes första jobb? Jag tror hon jobbade som servitris i Skara ett. Ihop med moster Sigrid. På Stadskällan heter det på den tiden. Ja, och där kan det ju vara så att hon la sin grund till det här med att hålla i serveringar och bjudningar. För det var ju mycket sånt som hon fick göra. Jo, och vi hade statsråd och landshövdingar var hemma ofta hos oss. Det var många höjdare på besök. Jo, då, det var många statsråd. Vad innebar det då med det jobb som man kan säga att Karin hade? Jo, hon fick ju greja mycket att laga mat till gäster och så. Och det tyckte hon om? Ja. Hon bakade väldigt mycket. Hon kom in mycket med kakor och bullar och sånt. Hur var Karin som person? Ja, hon var ju alltid väldigt snäll och vänlig mot alla. Omtänksam. Jag nämnde ju den här historien om chauffören som satt ute i bilen då när Fahlén... Som körde landshövdingens chaufför, ja. I R1 var det ju på bilen då. Men då tyckte mamma att han ska inte sitta där, han får komma in och äta. Karin och Birger vid något tillfälle träffade det amerikanska presidentparet. Ja, de var ju i USA 53, ja. Och då sägs det att de träffade familjen Eisenhower. Ja, de hälsade på dem och var i Vita huset då, ja. Men Karin kunde inte engelska. Nej. Och min pappa kunde inget heller. Men det måste ju varit ganska stort att träffa presidenten. USAs president, ja. Berätta, din pappa hade inte körkort. Nej, han var samma som Aina Erlander. De hade inte körkort. Tago hade ju inte det och inte pappa, utan Aina och mamma Karin fick köra dem mycket. Var Karin en bra chaufför? Ja. Vi var ju på semester nere i Paris. Och då var visserligen en till som var med och körde, men hon körde ju då in i Paris på den tiden. Det var tufft. Var hon en duktig arrangör? Var hon bra på att laga mat? Ja, det var hon. Vad gjorde hon på fritiden när hon inte ordnade? Hon var ju mycket var med i gymnastiken mycket. Och åkte skidor? Ja. Hon var ju väldigt sportintresserad. Var hon en glad människa? Hur var hon till vardags? Ja, hon var glad. Skrattade hon mycket? De umgick sig väldigt mycket med Gösta och Greta Johansson. Laffa Gösta, om du vet det. De var hemma ofta och han berättade historier och skrattade som bara den.